helvete! Såg du han uppe på ytan? Jag såg den inte. Jag filmar nu. Motherfucker. Milo, sätt dig ner. Du. Sitt ner nu. Vad som än händer. Ta det lugnt så du. Båtjäveln åker i land. Vad är det där? Vad är det där? Ja, det kan man fråga. Vad är det för någonting? Han kan dra spöet. Jävlar vilken jävla du. Helvete. Vilken jävla, den där tog jag upp. Där tar vi upp va? Ja, den där ska jag äta. Nu ska vi äta. Jäklar. Du är trött nu va? Tänk om jag skulle ha fått den där. Ja du, det var tur va? Det var tur. Haha. Oj du. En gädda. En stor gädda du. Det var en stor jävla. Största fisken jag någonsin sett. Den starkaste fisken jag någonsin sett. Hon är väldigt stark. Jag vet inte hur vi ska få upp det. Gud vad obehagligt. Nej. Hur ska du få upp den där älskling? Jag vet inte vad jag ska göra. Vi kan få upp spöet. Hej hej. Oj, vilken film. Den är så tung. Ska jag göra något eller ska Jag du? ska inte göra någonting. Jag ska ta den. Hjälp. Du sitter bara Milo, sitter ner och kör dig. Det är alltid det. Jag och mamma håller i. Han är hal som en ål. Hur ska det gå? Där gick kroken. Satan. Kolla igen, nu drar vi iväg.